Ja, de kämpar här för att få ut några levande ur de här rasmassorna. Men det är mestadels döda kroppar som, som kommer fram sen ryssarna bombade den här förläggningen. That's what the Russians say, this Russian peace. We have all, we have more dead people. We all want to stop it. Arbetet med att få ut kropparna här, det kommer nog pågå länge till här. Vi vet ännu inte hur många kroppar, men det är dussintals som ligger där och det ser nästan surrealistiskt ut.